står här med Nordin Gerzic. Du har precis kommit hem ifrån vinterturnén med det svenska landslaget. Hur var upplevelsen och vad hade du för förväntningar när du kom dit? Upplevelsen var väl fantastisk. Det var jätteroligt att vara med. Och... Nej, förväntningar var bara att prestera och spela bra fotboll. Liksom. Och, men som sagt, det var kul att få vara med. Liksom. Nu har man fått känna på det där. Så det var bara... Fortsätta att spela bra och sen förhoppningsvis få se in i det riktiga. Så. Tror du att du kommer få göra något mer landslagsuppdrag? Jag hoppas och tror det. Mm. Ni har precis gjort er första träning på nya konstgräset. Hur kändes det? Det kändes bra faktiskt. Det är mycket högre än vad det förra var. Men samtidigt så är det inte insprunget än. Och, bollen går väldigt sakta. Men som sagt, det kändes klart bättre än förra tycker jag. Så det känns positivt. Vad har ni för målsättning under det kommande året? Målsättningen har vi inte satt upp än, men bättre än förra året ska vi nog ha, tycker jag. Ja. Så det blir kul att få spela Europaspel? Ja, fantastiskt roligt. Speciellt med Örebro som är ändå en klubb som vi inte fått spela där på länge. Så det ska bli väldigt, väldigt kul att få spela lite Europamatcher också. Vad har ni för mål där? Nej, såklart. Vi tar oss in i gruppspelet liksom. Och vi jobbar hela tiden för att förbättra oss. Och nu är det ett steg i utvecklingen, måste jag säga. Så vi vill slå oss in där och se vad som händer. Ja. Hur långt tror ni att ni kan gå? Det vet man ju aldrig liksom. Hur långt det är. Om allting klaffar så kan man gå långt liksom. Det är bevisat. Men som sagt, vårt mål är att slå oss in i gruppspelet. Och sen får vi se vart det är efter det. Men målet är såklart att slå oss in. Ja. Tack för intervjun. Tack själv.